Detta är ifrån det tekniska museet där Microsoft och du heter, vad heter du? Thomas Floberg. Som ska demonstrera vad? Jag ska visa Surface-bordet, Microsoft, ja. Surface. Ja, och det är väldigt kort tid. Okej, väldigt kort, kom igång. Ja, vad ska prata du? Så här är ett bord som har en tryckkänslig skärm och den, som du känner på skärmen så har den en väldigt fin yta som jag inte känner efter. Så ni ser också mina fingertoppar här. Jag har upp till 50 såna här sensorer som den känner av. Dessutom ligger det ett antal kameror här. Ett vad? En? Ett antal kameror. Jaha. Som tittar upp på den här ytan. Med en applikation så kan jag hämta information från enheter. En applikation som finns i Las Vegas är att man har en drink. Så ställer man den här och när den har tagit slut så kommer bartendern med en ny. För den har känt efter vad det är här drinken. Visitkort kan man lägga här. Kreditkort kan man lägga så att man känner av vad det står på det här kreditkortet. Kan du spela kort så har du också i Las Vegas. Är det poker? Alla, bridge? Alla spel du vill spela. Bridge funkar jättebra just på Surface. Jaha.